som man bör njuta försiktigt. För om man dricker det utan sans, förlorar det sin forna glans. Och du får kvar en tom flaska och bittra tårar och aska. Idag på kyndelsmässodagen, kyndel som betyder ljus, och med temat uppenbarelsens ljus, så kanske vi kan ta en stund och begrunda att vi människor är ljusets barn. Grundämnen som finns i våra kroppar, säger ju forskningen, härstammar från exploderande stjärnors inre, långt bort i rymden. Vi är gjorda av stjärnstoft. Och precis som vi nyss sjöng i salmen, så föds vi människor, barn och stjärnor, utan skydd av våld och vapen. Det är vårt naturliga tillstånd, skulle man kunna säga. Värnlösa, sårbara, skinande. Men så händer ju livet, eller hur? Vi blir kanske förälskade och hjärtekrossade. Vi blir kanske inspirerade, hoppfulla, för att sedan skoningslöst kastas ner i verkligheten, desillusionerade, återigen förkrossade. Och vi skaffar oss kanske vapen, fasader. Vi kanske hårdnar när livet för fram med oss. Det ursprungliga, värnlösa och sårbara kan innebära för stor risk för ytterligare besvikelser. Jag vaknade i veckan med en lite ovanlig känsla. Jag kände att allt som jag hittills har varit med om i mitt liv, det som jag i stunden sett som gott, men också det som gjort ont, det onda, allting har ju lett mig hit, där jag är idag. Och jag var tacksam. Trots besvikelser, känslan av att vara missförstådd från grunden, orosmoment med mera, så har livet fört mig till en bra plats. Och allt är långt ifrån perfekt i mitt liv. Det här är trots allt planeten jorden. Vi har att förhålla oss till både det goda och det onda här. Jag kan bara konstatera att transformationen sker, inte sällan som följd av något ledsamt och till och med misslyckat. Jag kan bara konstatera att för mig har de där förändringarna jag länge sedan drömde om sällan skett över en natt. Förändringen har börjat i det lilla, knappt märkbara. Och om detta kretsar dagens bibeltext. Att ett litet senapskorn, det minsta av alla frön, blir större än alla örter och blir till ett träd dit himlens fåglar kommer och bygger bo bland grenarna. En bild för himmelriket. Eller surdegen som till slut syrar hela degen. En annan bild för himmelriket. Som börjar i det lilla. Som att ett litet barn, Jesus, världens ljus, föddes i ett stall för länge sedan. Och idag minns vi att hans mamma Maria bar sin nyfödde till templet. I det lilla, ett litet barn som gör hela
skillnaden. Och vad jag försöker säga är att jag tror att Gud har placerat en liten gnista i varje människa. Den gnistan är som senapskornet och surdegen inom dig och mig. Du och jag är alla kallade att bygga himmelriket med våra egna kroppar, våra själar, våra hjärtan, dag för dag i det lilla. För att kanske ana att vi kan växa och läka världen inifrån och ut. Och tänk om det är så att erfarenheter som vi önskar vi inte hade kan Gud använda för att föra oss närmare Guds hjärta och närmare varandra. Vi behöver varandra för att verkligt stora förändringar ska ske. De kollektiva förändringarna, en fredligare och mer rättvis värld, kan också börja i det lilla. Katarina församling vill vara en plats att läka på. I gemenskap och i närhet av Guds kärlek. Våga se på sig själv, sitt liv, på samhället. Och fundera och be hur vi kan skapa en bättre värld tillsammans. Där våra inre barn får den kärlek som de behöver. Och där de verkliga barnen runt omkring oss får helare vuxna som tar ansvar för dem. Och i mässan möts vi allihop. Gestaltar vår längtan efter en mer kärleksfull värld. Mot det värnlösa, sårbara och skinande igen. Tillbaka till dem vi redan är. Att vi ska våga älska igen trots livets brutalitet. Att Gud kallar oss att älska även om det gör ont. För det kanske skadar oss ännu mer att stänga hjärtat, att hårdna, att leva sluten och ensam. Idag på kyndelsmässodagen kan vi blicka upp mot himlen tillsammans. Ovanför molnen där uppe så finns solen, månen och stjärnorna. Och de påminner oss om det lilla ljuset som finns inom oss och som trots allt övervinner det stora mörkret. Och vi kan se in i varandras ögon. Ana ljuset och stjärnstoftet där inne. Det lyser och glimmar och får oss att ana att himmelriket, Guds rike eller himla jorden är nära.